Hejsan och välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Barnen har TVn så. En YouTube-show har som tidsfördriv när barnen har TVn och tittar på en Disney-film som du förvisso tvingade på dem från början för att du tänkte vad roligt att de ska se den här som jag älskade så mycket när jag var mindre. Men som du nu är så trött på så du skulle kunna köra ner alla fingrar i halsen och bara... Du, jag hoppas du mår bra. Låt barnen titta på TVn så kan du titta på det här och få tänka en vuxen tanke en stund. Det är den fortsatta genomspelningen utav Flower. Och vill du se de tidigare delarna och koppla av med dem så finns de på kanalen. Och det finns en hel spellista med barnen har TVn så att det är bara att kika på om du behöver mer underhållning sen. Christian Hedlund heter jag. Vi ska hoppa in i fotoramen. Jag tror att det här är sista avsnittet av Flower. Ah. Vackra slut. Eftertexter. Jag missade en, klantigt. Missade två till och med. Värt att spela igenom. Jag tycker om den här typen av spel. Jag tycker att den här typen av spel... får gärna ta ännu mer plats på ställen som YouTube eller framförallt i spelmediet i sig då, men de får gärna ta ännu mer plats bara rakt upp och ner för att de kan verkligen ge, tillföra. Jag har varit inne på det lite grann under tiden jag har spelat det, men det är ändå så här. Det är så skönt med någonting som inte är den där skrikiga delen utav spelbranschen. Och allting är inte skrikigt. Men framförallt så tycker jag den här typen utav videos gärna får ta mer plats på YouTube. Och jag förstår ju, nu blir det lite en annorlunda diskussion här, men jag förstår ju att den stora målgruppen för YouTube inte bryr sig om den här typen av videos. Framförallt inte om vi ska koka ner det till svenska bara. Alltså den svenska delen av YouTube. Men jag tror också att det här är någonting som kan få finnas kvar ett tag. Och när målgruppen som kanske är 12 nu, om YouTube får finnas kvar, det vill säga när målgruppen som är 12 nu börjar lugna ner sig, säger jag lite, jag drar alla över en kam här nu, men och växer upp, ser om 10 år, om YouTube finns kvar och de här videorna fortfarande går att se, så kanske det finns möjlighet att de tittar på det då. Förstår vad jag menar, att marknaden ser annorlunda ut. Och jag säger inte att så här, åh, jag är så före min tid, för så är det inte. Men jag tror att alltid att det finns en möjlighet för att material som ligger kvar upptäcks senare. Saker och ting arkiveras på ett annat sätt än det gjorde när förmodligen du och jag var yngre. Det är mer lättillgängligt. Och jag hoppas att så är fallet. Det vore ju väldigt roligt. Det är inte säkert. Men det finns den möjligheten. Jag missade en. Där. Mm.
det är ju verkligen en av anledningarna till att jag gör de här klippen i, om man säger 2K, lite högre upplösning. För att om det nu är någon som ska titta på det här om, säg, 5 år, 10 år, så har ju utvecklingen rent förmodligen upplösningsmässigt och kvalitetsmässigt ändrats från 1080p. Det finns en chans att så, det är så. Och då kanske det hjälper att ha lite högre kvalitet idag så att det håller längre. Intressant att se så mycket Sony PlayStation-namn i det här, eftersom det var ju PlayStation exklusivt från början, det här spelet. I typ 10 år. Säkert mer. Då kan jag ju berätta redan nu att nästa serie som jag kommer att spela blir en som jag faktiskt hade en liten omröstning om, eller frågade om ursäkta, i sociala media. Ett spel som jag redan har spelat, men det var länge sedan. Och när, det var ett utav spelen som, när jag spelade, tänkte att det här vill jag spela på kanalen, men under rätt form. Och det var innan Barnen har TV-serien fanns. Har jag missat dem här? Nej, det har jag inte. Så att man kan verkligen säga att det var ett av spelen som inspirerade mig att skapa Barnen har TV-serien. Så det är väl hög tid att spela det. Och när jag frågade så var det så, är det ett problem att jag har spelat det själv tidigare och inte kommer vara överraskad över det som händer? Men det var gratis nyligen och då tänkte jag, men då plockar jag ner det och så får vi se om folk vill se det. Och svaren jag fick från er var att ni ville se det. Så, ursäkta, då blir det så. Jag tycker det är roligt att Sony faktiskt också la pengar på att finansiera och skapa ett sånt här spel. Jag tror att en av de stora grejerna var just det, att det var som en till PlayStation 3 och det var som en demo, ett demospel för, jag styr fortfarande, för deras rörelsekontroll de hade i den Success Access som vi kallar det då, kontroll. Men det är ju inte bara en teknikdemo det här. Det här är ju ett väldigt, väldigt fint, väl genomarbetat spel. Men det var Flower. Jag hoppas att vid nästa inspelning att den här förkylningen börjar släppa lite grann. Jag hoppas ni inte stör allt för mycket, jag tror inte det. Men lite täppt hör jag, är jag fortfarande i näsan och sådär. Barnen har TV:n kommer att fortsätta. Det här är en av de serierna jag tycker mest om att göra. Just för att den är så annorlunda. Och det här är verkligen en serie som... Jag brukar säga att jag producerar material som jag själv skulle vilja titta på. Och det här är en sån serie. Då kan jag passa på att tacka er som är medlemmar på kanalen. Betala 49 kronor i månaden för att stötta det jag gör. För det är mycket tack vare er, du som inte betalar också naturligtvis. Men lite extra tack till er medlemmar för ert stöd
ni hjälper mig så jag kan fortsätta med det här. Tack så mycket för att du följde genomspelningen utav Flower. Barnen har TV:n som sagt fortsätter och jag hoppas att vi ses i en video framöver. Hej då!